Halvledarfysik del 2 Solceller. Så Det handlar verkligen om solenergi. När solen lyser kan vi fånga upp det med en sån här panel. Har man en kontakt då på baksidan så kommer den verkligen att ge ström. Så vi kan få ut en effekt från solljus. Så den här videon försöker jag allmänt prata om halvledarfysik med det specifika exemplet med solceller. Så det vore bra om du hade mina anteckningar här. Vill du läsa mer kan du gå gratis Gratisboken av Kodou Jag rekommenderar starkt att skaffa en bok om halvledare, Till exempel Neymans bok som är kursbok på vår kurs Fysikalisk elektronik. Vidare om elektrisk ström, då pratar man om vad gör en enskild elektron? Men det är klart, elektrisk ström handlar egentligen om många laddningsbärare. Och som jag redan har varit inne på behöver man statistisk fysik. Man måste säga vad gör elektronerna i medeltal? Den enklaste modellen av elektroner i en ledare är Fermigas. Och Börja känna dig trygg med Boltzmanns konstant så vet du att har vi en viss temperatur i Kelvin, till exempel rumstemperaturet, från 90 till 300 Kelvin, så har vi en termisk energi som är ungefär 25 millielektronvolt. Det vill säga en elektron som är en reservoar, en abstrakt tänka oss ungefär som ett vattenbad i Jules experiment, men i praktiken kommer det att vara gittret. Så gittret av joner som elektroner i en ledare rör sig igenom, så har gittret en viss förmåga att lagra termisk energi. Och vid har en är det ungefär 25 millielektronvolt. Så det här var diskussionen vi hade om kvantgaser. Vi har en fördelningsfunktion som för Fermioner är Fermidiraktfördelningen. Vi behöver också veta tillståndstätheten. Så att när vi betraktar energin som kontinuerlig så finns det fler möjliga tillstånd när vi har stor energi. Och För nickel partiklar partikel har vi här härlett att den ökar som roten ur energin. Så för att veta hur många laddningsbärare som verkligen har en viss energi så behöver vi multiplicera de här två funktionerna. Tätheten av tillgängliga tillstånd, alltså tillståndstätheten gånger fördelningen med en viss energi. Så Den här lilla kullen här, den kommer jag schematiskt rita som en liten kulle sådär. Så när det är mörkgrått så är fördelningsfunktionen nära 1 och när det är vitt så är den nära 0. Sen så är det konventionellt att rita det här i höjdled. Då är plötsligt den här lilla kullen ritad så, där det här är låg energi. Och Då ser vi att i en typisk ledare så ligger Fermenergin, alltså ytan på fermi i havet, det vill säga var de tillgängliga tillstånden ligger i medeltal. Det ligger i där det faktiskt finns tillstånd och därför leder materialet ström. Men Nu kan vi vara lite mer specifika med att klassificera ledningsegenskaperna. I en isolator så är färgenergin mellan två möjliga band. Det vill säga det här bandet är fullt, det här bandet är tomt och ingen elektron tar sig härifrån till hit därför är det en isolator. Tänk dig till exempel diamant. Så en halvledare skulle man kunna tro leder ström halvbra. I praktiken är de isolatorer vid låg temperatur. Men om Ferm-nivån ligger i ett bandgap, som vi kallar bandgapet, det relevanta, där termiska energin är inte är helt försumbar. Så det betyder att när vi ökar temperaturen lite grann, så det finns mer energi att plocka ur reservaren, då kan den energin spela roll i en halvledare medan i isolator är för långt för att det ska spela någon praktisk roll. Så Det är viktigt att direkt tänka på vad är skillnaden i mikroskopisk struktur i gittret för till exempel diamant och för kisel? Jo, det är lite längre mellan atomerna i kisel. Om vi abstrakt ska tänka oss att vi för bort de här atomerna från varandra mycket längre så att de är fria atomer, då är vi tillbaka i till någon slags borrmodell när vi har specifika energinivåer och inte band. Men När vi sedan för dem närmare varandra igen, då får vi den här bandstrukturen. Och kisel är ju samma spalt i periodiska systemet som kol, men atomavståndet är lite större än 0,17 nanometer. Och den till synes ganska subtila skillnaden 0,17 kontra 0,24 den spelar väldigt stor roll. Det kan bli en faktor 5 i skillnaden i bandgap. Så Det här är en grov bild som bara ska ge en känsla för att olika material kan ha olika bandgap. Men det vi ska prata mer om här är varför spelar en så här pass liten ändå skillnad mellan 1 och 5 elektronvolt i bandgap så stor roll för ledningsegenskaperna? Som jag tog upp i videon om halvledare 1 så har kisel väldigt stor resistivitet vid rumstemperatur. Det är alltså en dålig ledare. Det är mer av en isolator än vad det är en ledare överhuvudtaget. Men då sa vi att för högre temperatur så leder det bättre. En anledning att det är resistansuttaget överhuvudtaget i en ledare som koppar är att det är termiska vibrationer i gittret när elektronvågen försöker ta sig igenom. Så, så här är det ju också i kisel, att det är termiska vibrationer i gittret. Men tydligen är kislet så känsligt för sådana här hopp nu, från bandgapet är relativt litet, att den effekten är större än den här effekten som är att resistiviteten ökar vid högre temperatur på grund av termiska vibrationer i gittret. Den här känsligheten som sen kommer att spela roll när man designar ledningsenskaper i en halvledare. Så Nu ska vi räkna på det lite mer konkret. Om vi antar att Fermigasen inte alls är degenererad som vi säger i kompendiet. Då kan vi approximera Fermigasen med maxwellfördelningen. Den är förenkling. Den gäller inte alls för ledare som koppar vid de temperaturer som är väldigt degenererade. Men halvledare kan vara ganska lite degenererade. Och du ska till och med kunna räkna ut hur mycket degenererad den är. Men om vi säger att den är 0% degenererad. Då får du bara stoppa in maxfältfördelningen här. Den här lilla kullen som var produkten av de här funktionerna. Den ser alltså konkret ut så här. Så den viktiga är nu att själv visa att det här blir svaret. Så där uttryckte alltså koncentrationen eller partikeltätheten av negativa laddningsbärare. Där Nc, c står för conduction band, är 2 delat med lambda 1 upp till 3. Där lambda är den termiska våglängden. Som vi ser den kvantfysik kvantfysikeffekt. Här betecknar vi effektiva massan med mn stjärna. Där en står som sagt för de negativa laddningsbärarna. Tänk gärna på dem i början här som elektroner. Så Vid rumstemperatur har rent kisel relativt få laddningsbärare per kubikmeter. Men vi såg i den här videon att koppar har jättemånga laddningsbärare per kubikmeter jämförbart med antalet atomer i materialet per kubikmeter. Så positiva laddningsbärare. Och de är egentligen kvasipartiklar men det enklaste sättet att tänka på dem är att när vi har flyttat en elektron från valensbandet till ledningsbandet då har det blivit hål kvar som är praktiskt sett positiva laddningsbärare. Så på samma sätt kan man räkna ut dem. Vi får en densitet i valensbandet, V för valens, som är samma uttryck som förut fast vi ersätter effektiva massan för negativa laddningsbärare. med effektiva massan för positiva laddningsbärare. Har vi rent kisel och vi har termisk jämvikt då är den intrinsiska koncentrationen av negativa och positiva laddningsbärare lika. Innan man stoppar in och stör ämnen och annat grundämne i kislet. Som i och för sig alltid finns i verkligheten. Men om vi antar att det är helt rent så gäller det här. Det är intressant att sätter vi det här lika med det här så kan vi lösa ut Fermenergin som en funktion av bandgapet. Fermenergin är bara mitt i bandgapet om effektiva massorna är samma för elektroner N och hål p. Så Den uträkningen är bra. Att göra. Sen så vill man ju då stoppa i större ämnen som vi pratade om tidigare. Och ett litet antal störämnen kan vara en på 100 miljoner atomer. Medan hög kan vara en på 10 000 atomer. Man kan vara väldigt stor påverkan på ledningsegenskaperna. Så här en bra övning. I kisel vid rumstemperatur, räkna ut värdet på fördelningsfunktionen i ledningsbandet. Då får vi väldigt litet värde. Men ändå så är donatorerna, störämnen som kan donera, alltså bidra med en elektron. Som fosfor i kisel. Varför bidrar vid rumstemperatur nästan varenda fosforatom, en elektron, till ledningsegenskaperna hos kislet som helhet? Och det här är med termofysik, det ytterst är med entropi. Du vet ju att en exciterad atom snabbt exiterar och skickar ut en foton. Varför är det totalt sett mer sannolikt att man skickar ut en foton? Att man absorberar en foton? På fundamental nivå borde det vara samma sannolikhet åt bägge hållen. Och det då gör man med entropi, det ger en riktning. Jag kan förtydliga en sak som du kanske tänkte på tidigare. Om bandgapet är är ungefär en elektronvolt. Den här nya energinivån som man får från fosfor är ganska nära ledningsbandet. Dopar man med bor som är en acceptor då kan man få en nivå som ligger här och de skillnaderna är jämförbara med den termiska energin. Är det bara 44 millirektronvolt upp och leda så finns det 25 millirektronvolt att ta gratis i reservaren, Då kommer man att börja leda ganska bra. Bara det finns tillräckligt med sådana här donatorer eller acceptorer i kislet. En parentes, vi hade en modell med fem gropar som skulle modellera bandstruktur. Vi hade Blochs med oändligt många gropar. Men egentligen måste vi kolla på hur materialet egentligen ser ut, till exempel från röntgen till fraktion. Cromer som jag nämnde tidigare fick Nobelpriset 2000. och sa om du pratar om en halvledare och inte kan rita banddiagrammet, vet du inte vad du pratar om. Så här är exempel på ett fint examensarbete. Om hur man räknar ut bandstruktur från första principer. I olika riktningar i ett tredimensionellt gitter. Men här betraktar vi bandstrukturen som att den är känd. Och det är för oss det är en p övergång Du har P-dopat kisel här, så att du har övervägande positiva laddningsbärare. Du har N-dopat kisel här, och du har övervägande negativa laddningsbärare. Så sätter du ihop dem. För att den här processen att en foton skapar ett elektronhålpar inte ska börja gå baklänges eller att energin tas upp i ytteret. Så när du har producerat de här paren så vill du separera dem och låta dem ge en elektrisk ström. P-biten har sin bandstruktur och N-biten har sin bandstruktur. Men när vi sätter ihop dem och låter termisk jämvikt uppträda då måste Fermenergierna stämma överens på de båda sidorna. Så de gamla Fermenergierna var här och där men nu drar vi en ny Fermenergin rakt igenom så här. Det här är nyckeln till det här med en inbyggd potential. Så låt oss försöka räkna ut den. Vi ser att den en potentialskillnad här borta och här borta. Mellan energin som den faktiskt är när vi har satt ihop dem. Och vad den var innan, den endopade biten till exempel. Då är det här som är energin som motsvarar den inbyggda spänningen. V built in i volt. För volt gånger kolumn är ju joule. Så hur ska vi räkna ut den inbyggda spänningen? Jo, Boltzmann-faktorn talar om för oss att om det här var den intrinsiska tätheten av laddningsbärare. Så har vi det här nu i termisk jämvikt. När vi har den här spänningsskillnaden. VFN i N-delen. Och Vi kan ju säga då som jag var inne på tidigare att antalet laddningsbärare i jämvikt är ungefär donatorer, alltså atomer som donerar en elektron. Om alla de är joniserade så att alla deras elektroner är tillgängliga. På samma sätt är borta. och Vi sa att i jämvikt så är N lika med Pi. och Dessutom måste hela det här vara lika med antalet acceptorer om alla de är ioniserade. Då kan vi räkna ut den inbyggda spänningen som absolut belopp av de här två spänningskillnaderna, Och Då är det en kort uträkning att få det här uttrycket. En övning är nu att visa det här uttrycket utifrån de här formlerna och stoppa in tal, till exempel de här talen. Ni kan gärna prova lite olika. Så En typisk inbyggd spänningsskillnad i en PN-övergång kan vara knappt en volt. Notera att det är den så kallade termiska spänningen som jag tog upp i en tidigare video. Så Den inbyggda spänningen har både det här med kvantfysik, det här med extra elektroner eller inte, och med termofysik som är den här termiska spänningen. Notera att om NA NO och ND vore lika med NI så skulle det här vara 1 och därför skulle den inbyggda spänningen vara 0. Det är viktigt att man har dopat en bra bit ovanför den här inbyggda laddningsbärartätheten. Nu räknar vi ut en ström och ytterst hur mycket uteffekt vi får från en solcell som, som vi har implementerat som en PN-övergång. Då måste man använda både elektrostatik och termostatik och många av er har inte läst om makrosekvationer än. Men väsentligt så mynnar det bara ut i att man får en drifthastighet som vi redan diskuterade i den här videon, som leder till omslag. Att strömtätheten i ampere per kvadratmeter i tvärsnittsytan utefter ledaren är proportionellt mot elektriska fältet i volt per meter. Som är snarligt påståendet att strömmen är proportionellt mot pålagd spänning, omslag. Det som tillkommer nu i termofysik är diffusionshastighet. Jag vill oss tillbaka ända till introviden för termofysik då vi pratar om brownsk rörelse. Så om vi tar en liten rökpartikel som diffunderar omkring lite slumpmässigt hur som helst. kan man säga att Om du kollar sådana som rör sig i alla riktningar. kommer den yttre gränsen av rök till exempel att långsamt pysa utåt till områden där det är mindre koncentration. och Det är det som är diffusion. Den diffusionshastigheten får vi från hur mycket koncentrationen av laddningsbärare, till exempel en laddningsbärare i p-regionen, skiljer sig från det som vi hade innan vi slog på en effekt av att producera eller förstöra elektronhålpar. Antagandet vi gör här är att vi har ett försumbart fält utanför själva övergången. Alltså här borta antar vi ett försumbart fält, så kallat quasi-neutralt och även här borta. Och sen tar vi stadiga flöden. så Det är intressant att studera tidsberoende men vi gör det inte här. Och Det står mer om det på den här sajten till exempel. Eller i Naimens bok. Och vi får nu för laddningsbärartätheten N och P. där Det här är hur många elektronhålpar vi producerar från fotoner. och Det här är hur mycket de återkombineras, är för rekombination, kallas ibland U. Så lösa de här differentialekvationerna med approximationer vi tänker göra nu, de blir ganska enkla lösningar, exponentialfunktioner, men det är ändå tillräckligt komplicerat för att det är ganska bra att göra det i en symbolhanterare som matematika. Och jag har en fil som heter pnövergång.mb som jag starkt rekommenderar att du laddar ner och har framme, kanske medan du tittar på resten av den här videon till och med, eller efter du är klar. För att kunna lösa differentialekvationer behöver vi konkreta uttryck för R och G. Så R ges av ett sånt här uttryck, som Shockley och Reed härledde redan 1952 utifrån termofysik. Samma typ av argument som Einstein använde för att få fram så kallade Einstein-koefficienterna som används i laserfysik från termisk jämvikt och kemisk jämvikt inte minst. Som har sedan ett ytterligare antagande som kallas låg injektion. Att det är ganska små genereringar här. Då får vi den här approximationen som sen reduceras till den här approximationen. Så Det betyder att det här r här i n-ekvationen ges väsentligen av n själv delat med en konstant som jag kallar tau. Som har enheten tid som är en slags livslängd hos de här laddningsspärrarna. g av hur mycket elektronhålpar det genereras av fotoner. och Det ges av det här uttrycket. där n-olja är hur mycket fotoner kommer in. Och alfa här är hur mycket de absorberas när man kommer visst långt in i ett material. Till exempel då kisel. Och det här är det som reflekteras så att allting kommer inte in. Man kan med utbehandling av solcellen få det här till hyfsat nära 1. I mina exempel kommer det här vara kanske 0,3. För lång våglängd, till exempel drygt 1000 nanometer nära bandgapet i kisel, då är 1 i de för ungefär 140 mikrometer. Så om man gör en solcell som är kortare än 140 mikrometer så missar man en massa fotoner. De går rakt igenom så att säga. Så en solcell bör vara minst ungefär 200 mikrometer tjock. Om man löser de här ekvationerna med det här uttrycket för R och ett liknande för P här och så det här uttrycket för G. Då får vi någon sån här exponentiellt avtagande lösning för minoritetsladdningsbärarna. Så trots att majoriteten i p-regionen är hål så kan vi från att slå på en spänning tillåta att det ändå har lite negativa laddningsbärare i p-regionen. Och De här ekvationerna talar om för oss att hur mycket vi har avtar exponentiellt bort från övergången. Så det jag ritar här är alltså en inzoomning på den här övergången. På samma sätt avtar p laddningsbärarna exponentiellt bort från övergången i n-regionen. Därför står det p i n-regionen, n i p-regionen. Jag fokuserar på det här nu, för det är minoritetsladdningsbäraren här som kommer att driva den här diffusionsströmmen. Där minus xp är positionen för den här gränsen. Så inne i övergången finns det som utgångspunkt inte så mycket fria laddningsbärare, utan de sitter så att säga fast. Och därför kallas det ibland utarmningsregionen, Depletion Region. Därför att det är utarmat, det finns nästan inga laddningsbärare kvar i den. Så vi kommer att förlita oss mycket på de här minoritetsladdningsbärarna. Så nu när vi slår på ljus, så det kommer få foton här från höger. Då kommer vi få en annan lösning. Och Då kan vi få minoritetsladdningsbärarna att svepas över PN-övergången och hamna i regioner med majoritet. Då kommer de att kunna bidra till en elektrisk ström som man verkligen kan sedan driva någonting med där går jag igenom i detalj i matematikfilen. I den kan det se ut så här att jag skriver upp differentialekvationen. Det intresserar lite andra parametrar. Så ser jag att matematiker bör lösa den här. Och får jag en lösning. Men sen måste randvillkoren fixera de här koefficienterna. Då kan man få en sån här lösning. Det här är endopade regionen. Det här är framsidan av solcellen så fotonerna kommer från höger. Så det här är alltså p av x i n-regionen. Sänka hur mycket fotoner som kommer in, ja då kommer minoritetsladdningsbärarna att sjunka. Medan ökar hur mycket som rekommenderas på ytan hastigheten eller Surface Velocity, på framsidan. Så vi vill ha så mycket fotoner som möjligt och så lite sån här rekombineringshastighet som möjligt. Och I princip kan det här mätas i labb, så det är en väldigt intressant storhet. På, samma sätt, på baksidan här, har vi negativa laddningsbärare en av X. Från slutet av övergången som är här borta till längst bak på solcellen. Så är jag producerar färre fotoner så ser vi få ner laddningsbaraktigheten. Medan drar jag på att vi tappar mycket elektronen håller på längst bak så ser vi också att ner hur mycket det blir. Då kommer elektronerna inte att diffundera in mot p övergången utan de kommer att tappa sig på baksidan. Så det är inte en jätteliten solcell. Jag säger att sådana enkla modeller kan vara bra för att få lite känsla för hur parametrarna påverkar mätbara storheter. När vi vet de här laddningsbäriga densiteterna P och X och N av X som funktion av läge så kan vi beräkna strömmen i och därigenom verkningsgraden. Som är uteffekten delat på ineffekten. Vill ha lite mer realistiska lösningar om man till exempel tar hänsyn till hela den här formeln så titta återigen i den här matematikafilen. Så vi får diffusionsströmmen till exempel på vänstra delen av utarmningsregionen från den här formeln. Så kan vi räkna ut den i alla tre regioner och plussa ihop dem. Så har vi totala strömmen. Vi gångrar med solcellens yta och då får vi strömmen som en funktion av pålagd spänning. Och det är den typiska formen som man har i Shuckleys ekvation för diod som följer från det vi har pratat om hittills. Och det ska vara en bra övning att gå igenom det lite mer i detalj. Men här tänkte jag bara säga, slår vi på en ström av fotoner, vad kommer uteffekten att vara? Då kommer vi att ha en ström som går hitåt? Så vi kommer ha en negativ ström. När vi kortsluter kan och koppla ihop här. Medan när kretsen är öppen då kan vi ha en viss spänning som jag sa tidigare, men ingen ström. Noll ström. För räkna ut uteffekten, som ju är ström gånger spänning, så är det praktiskt och konventionellt att flytta det här till de positiva värdena. Fast det här egentligen så säga, går åt andra hållet. Om vi skulle slå på den här spänningen då skulle den här arean motsvara någon slags effekt. Men vi ser att det blir inte så mycket effekt om vi slår på för låg spänning. när vi slår på för hög spänning så blir det inte heller så mycket effekt för att den här går ner väldigt drastiskt när man närmar sig den här öppenkretsspänningen. Så den optimala spänningen hamnar någonstans här och det kallas maxeffektspänningen, VMP. Då kan vi definiera en fyllfaktor som bara är om vi tar den här effekten delat på den principiella effekten vi skulle kunna få om vi bara öppen kretsspänningen med sluten kretsströmmen. Nu har allt det här räkna ut för om vi har i som funktion av v då kan vi lätt sätta i lika med 0 för att få det där. Sätta v lika med 0 för att få det där. Och så kan vi maximera hur mycket det egentligen blir givet den här kurvan. Och då får vi den här så kallade fyllfaktorn. Uteffekten är då helt enkelt vi. Gånger fyllfaktorn som är en procent kan vi säga. Och då får vi verkningsgraden. Det är det vi sa en sol. Man vill ha viss mycket watt ut från det vi stoppar in från solen. Så lite fördjupning. I matematiken står det lite om livslängden hos laddningsbärarna. Det kan vara några mikrosekunder. Men försvinner verkligen elektroner? Elektroner är inte en instabil partikel som en radioaktiv atomkärna eller sånt. En kvasipartikel är ett kvantfysiskt koncept. En kvasipartikel kan tappa koherens, så att säga suddas ut. Och vårt jobb nu är att ska bygga bra solceller jag ser till att de inte försvinner för fort för att kunna plocka upp dem och bilda en ström. Vi kan studera hur kvantverkningsgraden, hur mycket elektronhållbarhet det verkligen produceras per foton från att verkligen ta kort av en viss solcell. När här har Marcus Inno hos oss i Karlstad gjort med en yngre samarbetspartner. Man ser då att kvantverkningsgraden ser ganska bra ut. När vi ignorerar gränserna mellan gittret, så att säga, orienterat i olika riktningar, då ser vi att det är mest de här gränserna som är bovarna här. Där verkningsgraden går ner ordentligt och blir blå eller till och med lila. Så det är klart, kan man förstå bättre hur de här skapas och hur de här påverkar kvantverkningsgraden så kanske man kan få upp verkningsgraden med någon procent och det vore ju fantastiskt. Sen i framtiden kanske vi kan ha andra sorters solceller som från organiska material ser för kisel. Och där finns en feed video med Ellen Måns som jag rekommenderar